Hur tror du jag rankar mig själv? Tävla och vinn biljetter till Sverige Spanien. Robin Quaison på besök. Ja. Allt bra med dig? Det går bra själv då. Det är mycket fint. Taggad inför matchen nu. De får ju se det här ett par veckor senare, men liksom landskampen på G liksom. Känns det bra? Ja, det känns bra. Alltid kul att vara här. Ja. Det ska bli kul med den här matchen. Säsongen drar igång också. Hur är det? Känslan då? Känslan? Okej. Okay. Vi har förlorat våra matcher, men det är en bra känsla. Vi vet vad vi går för. Så vi kan... När det kommer till, när du inte lirar fotboll då? FIFA, är något du kör? Ibland när mina kompisar kommer. Ja. Annars när jag är ensam hemma så brukar jag inte kolla FIFA. Spela FIFA, förlåt. Men Ultimate Team, har du lirat någon gång? Aldrig. Du? Jag har försökt, men det var lite för komplicerat för mig. Ja. Jag spelar karriärläge eller online med mina kompisar. Eller vad heter det? Proffsklubbar. Mm, det är skoj. Program. Ja. Ultimate Team, det är väldigt komplicerat. Men du har ju ett eget kort i Ultimate Team, så är det ju. Och du kommer få ett nytt kort inför FIFA 20. Jag tänkte att idag ska du få säga själv vad du tycker du borde ha på varje egenskap liksom. Okay. Och det här är inte vad du tror att de kommer sätta, utan liksom... Vad jag tycker. Vad du tycker helt enkelt, ja. Så du har ju snabbhet, skott, passning, dribbling, försvar och fysik. Okay. Mellan 1 till 99. Pace. Vad jag tror eller vad jag vill ha? Ja, vad du vill ha då. Vi kör eller på den. Vad jag förväntar mig. Vad du... Annars blir jag arg. Pace. Jag kan ta... 80. Ja, det känns rimligt. Mm. Shooting. Jag börjar göra mål. Så vi säger 80. 80, ja, men den är fin. 80. Passing. Så 81. Dribbla. Sluta dribbla. Du kör bara rakt på nu för det. Mm. Mot mål bara. Ja. Mot mål. Men jag kan fortfarande dribbla. Det sitter i. Vad ska jag säga? Jag ligger 77. Det finns det. Och den är fin ändå. Mm. Defense. Mm. Där sätter de otroligt lågt annars på anfallare på FIFA. Jag fattar. Vad är lågt? Alltså... Nej, men alltså, du behöver inte göra det, men alltså, nej, vanligtvis. Men vad brukar det vara? Typ 30. Nej, nej. 30. 45 defending, ja. Och så physical då, styrkan. Det, vad är det, att vara stark? Stark, explosiv, löpstark, det kan vara liksom. Känns som du jobbar hårt. 49. Ja, det är ändå jämna stats ju liksom, det är ju bra satt. Vad blir totalbetyget, vad tycker du förtjänar, det skriver du längst upp här liksom. Vad jag tycker jag förtjänar i FIFA. Ett totalbetyg liksom. Ett totalbetyg. Vad hade jag förra året, vet någon? Jag skulle gissa, det var någonting på 70 skulle jag gissa. Men 70 var 75, jag vet inte. Ja, har du? I år vill jag minst. 79? Minst. Men det tycker jag. Det känns minst rimligt. Hur tycker du ska se ut på FIFA 20 då? Du får måla dig själv på typ 10 sekunder. Jag lyfting var ändå bra. Du är glad i alla fall. Du har gjort mål. Ja, det är alltid glad. Perfekt ju. Den är ju... Inga hår. Inga hår. Nej, den är... Den är, den är stark. Och så kommer det lite skägg där också. Ja, men den där är ju klockren. Får vi en signering på den här så tycker jag vi skickar iväg den här till en lycklig tittare också. Ja, okej. Kan de hänga upp den på väggen hemma sen också så har de din spelarbild på väggen. Ja. Den är bra. Känns det bra inför säsongen liksom? Det är full fart. Känns bra. Ja. För vi äntligen har varit en lång för säsong. Det ska bli kul att se de här två matcherna nu att få igång i kvalet. Ta sig igen. Det är som är målet. Grymt. Kul att du ville vara med. Lycka till i år. Tack så mycket. Hur tror du jag rankar mig själv? Tävla och vinn biljetter till Sverige Spanien.